Han är så snuskig så jag orkar inte det. Så pervers korv. Kan jag bli one-shotad av någon idiot? Maybe. Se om detta funkar. Vad hände? Jag fan hände? Vad hände då med honom? Jag gillade det. Vad gjorde man? Ja, de är ju billig för suspekt, alltså. Köpa en ancient staff. Ja. Fan, rosa inte ens fulla items. What the fuck? Hur man för att se det här egentligen? Åh, oh, dörrar grön. Alltså, vem är det som har 300 infernals? Oh god, det finns en Murloc. Har du inte sett honom eller? Åh nej. Vad är det för genus? Wow. Jag sätter fast. Okej. Okay. Ja, men sluta attackera mig kanske. Jag attackerar inte dig. Nej. Du kastade inte en spell på mig då. Nej. Det var Murlocken. Det var Murlocken. Jag kastade inte en spell på dig. Jag kastade allt på... Det var Murlocken. I så fall gjorde Chaos Merrick det. Ja, du ser. Du kastade ju visst på mig. Vad hittar på? Varför kan jag inte fatta Chaos?